paradoxalt med War Thunder. Yeah. Low tier och high tier har samma playstyle mer eller mindre. Yeah. Förutom att i high tier så har du stabilizers, så du kan... Vart ska vi köra? Mot C eller mot... Vi kör mot C. Ja, yeah. Tommy bete på det. Ja, jag med. Men varför... Jag klickade på battle, men muspekar bara flyttade sig. Så. Vi är nog up tier. Yep. Så. Det är vi. Men jag litar på den ryska 45-an. Strong armor. Strong gun. Russian 45mm is good enough to take out Panzer 4. Folk sluta skjuta. Ja, det var jag. För att det skulle ta mig igenom ett stäng. Du var precis någon millimeter från mig. Ja, jag vet, men det var jag fötts ändå ett stängsel. Ja, Happy Sounds väntar inte, så... Ja. Jag kör över Kappa B, faktiskt. Ja, jag vill ju ha den här. Jag gör det, men jag Kappa B så länge. Eller ja, jag kör till B och blir skjuten. Det är väl det som är det troligaste, men... Ja. Jag är inne på B. Ja, bra. Jag kappar B. Jag hör fiender då. Nej, det är nog ni. Ja, det är ni. Så, där vi. Så, jo. Jag har en tysk. Ja, jag har... Framme vid Maja. Ja. Vi hör det gott. Ja. Ja. Ja, jag hör någon kör här framme. Fängande på honom. Jesus! Jag fucking bouncear på honom. Jag tar honom. Ja, du fick honom på. Ja, men där är en till kort. Och där är en till vänster om mig också. Nej, och han kör höger om mig, okej. Okay. Shit. Ja, här är det shooting gun. Här är det running gun, för jag kan inte stanna. Jag är mitt framför alla fiender. Ja, jag har satt eld på honom. Ah, fuck sake. Ja, jag är död. Ja, jag förstod det. Och där kommer någonting här framme. Stug! Fucking stug! Ja. Ja, jag hör honom. Det här är helt sönderbuggat för mig nu. Jag ser ingenting. What? Alltså, det är bara vitt allting här och en konstig horisontlinje. Försök köra. Rör på dig. Ja. Ibland blir det så när... Det har du med dimman och jag. Där är fel att flyga uppe. Ja. Shit. Alltså... Det är väldigt konstigt. Jag har en jävla bra strid än så länge. Ja. Fuck. Shit. Ja, det var horisontlinjen som bara var väldigt konstigt. Ja. Shit. Helvete, alltså jag, det här är inte min spelstil heller. Men det här är skrämmande hur stor tur jag har här. Fucking target and damage på en stor jag om och om igen. Var är han? Är han nere vid dig? Nej, jag lyckades stöda honom. Okej. Jag har raketer. Ja. Ja, det är bara straight out to set. Ting. Aha. Det är sån jävla dimma. Fucking hell. Yeah. Jag ser ingenting heller. De bygger upp precis bredvid mig liksom. Ja. Det är fan inte lätt, ska vi säga.
Jesus Christ, jag vet inte ens många kills jag har. Du har 10. Shit. Fuck, jag dör också, att han träffar mig. Nej. Lucky me. Thank you. Jag lever. I don't know how, but I'm alive. Ja, jag ska se om jag kan komma tillbaka med en... Du har fiende bakom dig. Jag vet, jag sätter artilleri på mig. Nej, jag dog innan. Ja. Jag är 11 killstreak och en cap utan att dö. Helt okej. Jag är nöjd. Ja. Jesus fucking Christ. Jag tar flygplan. I would not recommend. Det är väldigt svårt. Jaha. Det är någonting här, men ja. Tar du det? Jag tar en BA-11 då. Ja. För att det är väldigt svårt att säga någonting här, så att... Jävlar! Fucking hell! Jag har 11 kills, nästa i laget har 4. Texas på deras sida har 3. Aj! Det där ser inte skönt ut. Nej. Det är låt T60. BP5, för du måste fram snabbt. Ja, det är sant. Shit, alltså. Jag bara känner att adrenalinen pumpar i mig just nu. Jag var inte alls beredd på det. Alltså grejen är att jag fick mitt första kill. Och sen var nästa fiende precis bakom. Sen var nästa fiende precis bakom. Sen var nästa fiende precis bakom. Alltså det var bara det. Bara... Det var helt galet. I noticed. Den här striden har bara varit panik för mig alltså. Ja, det är lite samma här. Jag gillar verkligen inte de här hektiska... Jag har ingenting emot det. Det känns nästan uppfriskande, men... Det är jobbigt i längden. Jag klarar av en, kanske. Ja. Nu ska jag avkappa av, bara för att... Bara för vad gäller. Fiende, vid dig. Ja. Om inte du längre. Okej. Jag har haft sådana turskott och oturskott. Studsat från... det här, det är pingen som gör det. Ja, det är det. Ja, alltså grejen är att jag har sett typ studs och sånt med ryggen till och skjutit dem i ryggpanelen där ovanför engine bay. Hallå. Och så bara ricochetat. Men sen så har jag bara träffat ett horn på den och dödat. Se om jag kan kappa av här. Oj, jag kommer dö här nu. Jag kommer dö. Jag är omringad av flax. Nej, jag tar ett flyg nu. Nu tar jag ett flyg. Om någon kan ta sig så hade det varit bra. Jag menar, vi håller på att vinna, men... Ja, nej, det är dimman. Jesus Christ. Ja, det sa ju det. Så jag rekommenderar verkligen inte att
Jag fick ner ett plan. That's about it. Ja, man måste ner under typ 400 meter för att se någonting. Ja, det är okej. Det betyder att de inte ser mig heller. Attack the C-point. Defend the B-point. Är det en kappa A, är det du? Jag. Good boy! Vi får se här, men de lägger artilleri på mina. Nej, bara stå kvar för att det är två flackan som är där. Ja. Kappad? Yes! De håller på att kappa av sig. Eller B. Ja, jag är träffad. Jag är träffad, jag kan inte skjuta. Ja. Black Panther 1. Ja, jag vet. Jag kom lite för sent idag. Ja, det var inget jag gjort. Spåna in den där redan där. Ja, gör det. Julia. Ja, om jag får komma in. Nej. Ja, nej. Jag fick inte skjuta heller. Ja. 14 fucking kills. Och en assist. Oj, vad det till lång tid. Mina wards så trillar in. Jag skäms nästan. Nej, det här var... Det här var jobbigt, men det här var inte skill. Det här var bara ren fucking tur 90% av tiden. Jag kom in på sidan om dem och sånt hela tiden. Ja. Ja, men det är det. Det är liksom, ja. Du kom in på fjärde plats. Ja, ja. Inte ja, det är ett ökigt. För en gångs skull kan jag säga att jag carryar en strid.